svensk-norska du här också. Det är bra, Erik, att du tar tag i sändningen här och känner ansvar för sändningen. Viktigt att ta ansvar. Ja. Grattis till segern, Erik och Anders. Du får börja, Erik. Det är ju första gången för dig. Ja, helt otroligt. Häftigt tryck det är, alltså, med supporterna som kommer ut och krefter i sving. Alltså. Jag märker det när de kommer, och de är helt fantastiska och stöttat oss genom hela säsongen, och nu har vi guld, och det är helt nyligt. Vad sätter du in det här på din lista i din karriär? Nej, den säsongen här har varit helt otrolig med cupguld och serieguld och Europa League-spel, så må kanske vara den bästa. Ja. Och Anders Christiansen, grattis till 6:e SM-guldet. Tack. Vad bubblar inom dig just nu? Nej, men bara lykke, extremt glad, och ja, jag blir aldrig trött på att vinna, så det blir bättre och bättre varje gång. Nej. Njuter du mer ju fler gånger du vinner? Nej, jag vet inte mer, men lika mycket. Ja. Absolut. Det är kulminationen på lång säsong, från långa tråkiga träningar i januari hela vägen till nu. Och så står man här, det är en förlösning, och det är därför vi jobbar, och det är därför den process där, det är ju det du får benefit av idag, så det är ju det är ju lika roligt ju när man tar det stora bild på det ju, så ja, fantastiskt, och blir aldrig trött på det. Men skulle du säga att du njuter av det på ett annat sätt nu efter det som hände och sådär, eller får du andra perspektiv på det? Ja, generellt har jag fått annat perspektiv på livet, men det var kanske innan matchen, hvor folk försökte att måla upp ett skräckbild, att nu förlorar vi här, förlorar vi nästa, och sen BB hemma, och vi smider guldet, men omvendt, vi stod nu här, vi visste om, vi har varit så starka, vi visste om att 1 poäng räckte, men också vi hade 3 matcher kvar, vi har 2 hemmamatcher, vi har förlorat 2-3 matcher den här säsongen. Alltså jag tvivlade inte ett sekund på att vi nog skulle vinna en match. Så det perspektiv, jag känner mig inte lika stressad eller lika pressad. Men just nu är det lika bra. Så är jag riktigt glad också för att han får vinna ju. Det var första gången han vinner ju. Selvom han siger, han vandt Rosenborg, men der var han 16 år og spillede. Han har spillet 30 minutter, ikke? Han har aldrig vundet før. Både 15 mål. Men ja, SM är fett då. Ja. Vad känner du kring den här klubben Malmö FF efter ditt första år här? Nej, jag kom ju hit efter en lite dålig säsong och kedlig säsong i Italien. Så kom jag hit till den fantastiska klubben här, och vi vann cupguld och spelar fantastisk fotboll. Vi skårar mål och väldigt fina folk i hela klubben. Så Malmö är en fantastisk förening, och jag älskar den klubben här. På tal om att skåra mål, jag är gammal anfallare, nu känner inte du mig, men jag tyckte han gjorde några mål i Allsvenskan. Jag tyckte det var intressant att se dig och Isak, framförallt på våren, även nu, men hur ni hela tiden, det är sällan jag har sett ett anfallspar som har firat så mycket tillsammans efter varje mål, att man är öppet väldigt glad. Det är klart man är glad när ens lagkamrat är i mål, men du förstår jag med det. Det kändes som att ni gjorde det ihop lite på ett sätt som man inte är van att se. Ja, men jag tycker inte bara mig och Isak, hela hållet, eller laget, det är Sverige nu, inte Danmark, men hela laget, vi vill ha det gott. De som gör mål, vi är glada på alla sina vägnar, inte bara mig och Isak. Men också jag har utvecklat mitt spel i den säsongen här. Jag kom som en ren nier, och nu plötsligt så spelar jag lite högerback, och vi skrattar om det liksom. Men det är kul att utvecklas, inte bara stå i boxen och stanga, men att utveckla andra delar av spelet. Och det har varit fantastiskt för min del att jag kan vara lite runt spissen, jag kan någon gång vara på högerkanten och jobba lite defensivt, men du gör det för bästa för laget, och då får du igen för det. Så jag tycker egentligen alla investerar i laget, och då blir det kul. Men alltså, jag tänkte bara, om man jämför med förra året, så var ni bra redan då, men i år är ni ett steg bättre. Ni har utvecklat egentligen allting, det är mer flexibelt, allt ni gör svårare att hantera. Ja. Är det så du ser på det också, eller är det någonting annat som vi inte ser som du tycker ni har utvecklat? Nej, som du ser, vi kan spela på flera olika sätt, beroende på hur många som är redo för matchen, men också hur matchbilden ser ut. Så jag också idag, vi börjar i något där liknar en 4-2-2-2-2. Eller jag vet inte om det var en för många, men och sen gör vi direkt, okej, vi har brug för en ytter som kan gå in och utmana, och så sätter vi Taha igen, ändrar totalt matchbilden när han kommer in och liksom är med till att ge oss den säker där. Pludselig spiller vi med 2 anfallere, kan spille lidt mere direkte, de 2 kompletterer hinanden utroligt. Og sen har jeg aldrig træffet en spiller, som er så målkod, eller hvad hedder det, som Erik. Altså,
det är extremt, men det är också det, der gør skillnaden jo. Og man har den, hvad heter det, iver... The hunger. Ja, the hunger. Det er det, du leter efter. Ja, præcis. Bra. Det är ju det, der gør skillnaden. Det är också därför de två har gjort så många mål. Men du, om vi bara tar ett steg tillbaka bara, Anders, och det som hände förra året, när du står här nu, och om du, när du kommer tänka tillbaka på det du har kämpat dig tillbaka, vad känner du då? Ja, min flickvän påminner mig om det idag. Hur situationen var innan för ett år sedan, och så till att stå här, det är ju, jag är tacknämlig. Jag tar det inte för givet. Jag är extremt tacknämlig över att stå här. Och jag har också jobbat hårt för att stå här. Och har fått fantastiskt stöd, först och främst från familjen, men också från laget och hela klubben och supporterne. Det har varit en stor hjälpende hand till liksom att komma tillbaka, och jag är otroligt stolt av att stå här och otroligt tacknämlig också för att stå här igen. Ja, det är härligt att det har gått så bra, helt underbart. Ja, tack. Och Erik, det är lite tur här förresten med festandet. Det är ju ingen Europamamatch den här veckan. Ja. Apropå guldfesten. Det var därför vi tajmade det. Det var så ni hade räknat Tajmar ut inte det. så jävla bra mot Olympiakos heller då. Nej, det var fel timing. Ja, fel timing. Men vi tajmade det. Så vi ska inte vinna. Vi tar med hem. Helt riktigt, men nu ska vi nyta kvällen och så tar vi det som kommer. Leve nu är viktigt. Ja, precis. Ja, eran coach sa ju där nere att det var ju väldigt viktigt och svårt att njuta när man behöver njuta i fotbollen, så då får ni ta vara på det här. Jo, det stämmer. Vi må nyte ögonblicket. Det är inte hver dag man vinner SM-guld och får Malmö FF liksom de supporterna här. Så vi må leva nu och nyta. Ja. Vi får avsluta med att tacka några här, de är precis nedanför. Men grattis till SM-guldet. Grattis. Och vi kan väl minnas tillbaka på